Vilka av er? Björn och Bonnie. Björn och Bonnie? Ja. Är ni redo att kliva ut på talangscenen? Ja, men det är vi. Ja, bra. Härligt. Då gör vi det då. Ja. Tack så mycket. Björn och Bonnie, varsågod. Okay. Lycka till, lycka till. Varmt välkomna till Talang ska ni vara. Tackar. Vilka har vi här? Bonnie och Björn. Vilket artistnamn. Ja, men precis. Hur känner ni två varandra? Ja, det är ju pappa och dotter. Ja, det är så det är. Kan man inte tro, eller hur? Nej, nej. Skulle kunna vara lillebrorsan. Syskon, tänkte jag. Och vad har ni för intressen? Eller vad har du, Bonnie, för intressen? Dans faktiskt. Och hänger med min fantastiska farsa. Oh! Vad jobbar pappa med? Ja, jag jobbar ju med tjänstepensioner. Ja, det är klart. Men på fritiden tycker du om att... Ja, jag gillar också att dansa faktiskt. Dansa är kul. Och det är det ni ska göra här idag förstås. Ja, men precis. Gud, vad spännande. Då tänker jag att jag frågar ingen mer, utan ni får överraska oss med vad det är för typ av dans. Hur låter det? Låter supertoppen. Bra, Bonnie. Då så, ni har 2 minuter på er. Se till att njuta av dem nu. Yes. Wow, snyggt jobbat. Hur känns det, Bonnie? Kan du stå upp efter den snurren? Ja, det kan jag verkligen. Underbart. Och vad var det som ni bjöd? Var det här swing? Eller? Det var bugg och foxtrot och lite annat. Snyggt jobbat. Då ska vi se vad juryn säger. Vad säger Bianca? Alltså, ni är så söta. Man vill ju nästan att det är ni som ska ta över och programleda programmet. Det är som att ni liksom båda är födda att stå på scen. Ja, jag är så redo! Och ni följer ju varandra jättebra, som faktiskt är väldigt svårt när man dansar pardans. Sen, ni var ju lite mycket kanske ihop, så ni kanske hade behövt liksom engagera publiken en aning. Men det var ju väldigt gulligt och väldigt bra. Tack! Ja, men det här är ju en typisk grej som pensionsförvaltare gör. Nej, men det var ju ett energiknipp, och det är så gulligt att det är liksom far och dotter som gör det här. Bonnie, du är ju en stjärna, bara du kliver ut på scenen och snackar. Du hade ju inte ens behövt dansa. Jag älskar att bugga och jag gjorde det jättemycket när jag var liten. Och jag gjorde det också väldigt mycket med min pappa. Jag var inte lika duktig som du. Och min pappa inte heller riktigt kanske lika duktig. Men det är en sån fantastisk grej när man kan hitta en sån där sak som man har gemensamt i familjen. Och sen, Bonnie, du är ju en riktig liten stjärna. Så tack så mycket, det var en snygg audition. Tack. Vi ska rösta nu och vi börjar med Skåne. Vi börjar med Skåne, och det är ju fruktansvärt tufft att ta sig vidare just med dans. För vi har haft grupper, vi har haft sologrejer som varit jätteoriginella. Det här är ändå en traditionell dans, men jag tar ändå hem det på Bonnie, din charm, och att man blir så glad av att ni två gör det här ihop, så jag måste säga ja. Wow. Härligt!
Och från Skåne rör vi oss till Östermalm. Lidingö. Över mig. Det här är en tävling och i år är konkurrensen hård. Och just därför så blir det tyvärr ett nej ifrån mig. Vad säger Sarah? Ja, det är svårt alltså. Jag älskade alla trixen, jag älskade slutpiruetten. Men jag ser inte platsen för det. Och det känns verkligen hemskt, för ni har all talang som ni behöver i det här läget. Men numret i sig är svårt att plocka in. Vi har så mycket bra där redan. Så ja, förlåt. Men nej, jag måste säga nej tyvärr. I det här programmet så är konkurrensen så hård, så tyvärr blir det ett nej från mig. Men gå härifrån jättestolta och Bonnie, sluta inte att dansa. Nej, det ska jag inte. Bra. Tack för att ni kom. Tack så jättemycket. You should never let me go. Hope somebody will break your heart. Bra jobbat. So you can feel my pain. Ah, snyggt. Hon var ju så fruktansvärt charmig. Ja, ljuvlig. Ja, supercharmig. Ljuvlig. Hur kändes det? För jag tyckte dansen satt som en smäck. Ja. Ja, det viktigaste här, det var ju egentligen att inspirera andra att börja dansa. Ja. Mm. Alltså, vilken förebild du är. Hej allihopa, vad roligt att just ni kollar på våra talangklipp. Och vill ni prenumerera på kanalen, då gör ni det där. Eller så gör ni som jag gör, se hela avsnittet i ett streck. Hur gör man det, David? Det gör man på C More eller TV4 Play. Hej då!